Vi tänkte kommentera den pressrelease som gick ut igår kväll där vi annonserade dels att vi har genomfört en riktad emission och också då att vi har en trestegsraket med en förestående företrädare och som då består av Units och vi har ett tredje steg rätt framåt också. Men om vi börjar med den investering som genomfördes igår så innebär det att vi nu till ägarskalan har tillfört en, en både internationell och institutionell investerare. Vilket vi är väldigt nöjda med. Det är en aktör som agerar globalt och har också stor erfarenhet av, av cleantech och, och ny förnyelsebar energi. Och det, här, det här gör då ihop med Midrox medverkan i den här, att de här 60 miljonerna vi har tagit in säkrar våra projektgenomförande in i 2021 fullt ut. Så att det är en väldigt stark likviditetsposition som vi nästa har idag. Där den här equity-injektionen är komplement till de pengar vi har tagit in offentligt under sommaren kan man säga. Så vi har aldrig haft en starkare likviditetsposition. Och räknar man ihop det så är det i storleksordningen 280 miljoner som vi kan använda för att trycka på i den här utrullningen. Så Det ger oss nu en ägarbild med fyra större ägare. BGA, Midrock och Inno Energy ihop med den här tillkommande. Och sen våra ungefär 15 000 privata aktiesparare här i Sverige. Nästa steg för oss, så som vi också kommunicerat, är ju då att vi ska genomföra en kompensationsemission som man brukar kalla det i finanskretsar. Det vill säga att vi gör en företrädesemission på samma villkor för, för våra befintliga aktieägare. För att kompensera för den, den relativa utspädning som uppstår då i med, med den transaktion vi gjorde igår. Vi ser mycket fram emot det här. Vi ska genomföra en, en roadshow i en ganska så offensiv anda under december här. Den kommer att vara i storleksordningen 86 miljoner kronor. Och villkoren kommer att vara samma villkor som, som gårdagens transaktion. Vi kan konstatera att, att i den här decemberemissionen så är BGA med på 20 miljoner. Och det visar ju då att våra två huvudägare verkligen i handling står bakom bolaget. Det här andra steget, den här företrädaren, den, den innebär att, att vi, vi också har möjlighet att Eh, ska vi säga, gå efter ytterligare projekt och kundrelationer utöver det som vi redan har i portföljen. Och vi ser i EU idag att, eh, ja, vi har aldrig sett något liknande när det gäller eh, vilken så att säga, tydlighet man har i att ge stöd till den energiomställning som världen står inför. Eh, och vi har ju varit väldigt duktiga historiskt på att, på att vara med i de här sammanhangen. Och vi ser att många utav de seriösa elbolag och kunder vi ser framför oss de är mycket intresserade av att vara med i Minesto i den typen av projekt. Så det tycker vi är viktigt att kunna säkra. Säkra möjlighet till det och där krävs ju alltid en viss andel motfinansiering. Och det öppnar den här företrädaren upp för. Vilket är bra. Ja, det, det tredje steget, det bygger på att det finns täckningsoptioner med i de två första stegen. Så det gör att inom 18 månader så finns det då, finns då ett utrymme att ta in ungefär 200 miljoner kronor ytterligare. Och förutom att, att då naturligtvis kunna utgöra en potentiellt väldigt bra affär för, för eh, de som innehar eh, optionerna eh, så, så ger det ju Minesto en balansräkning som är grunden för att kunna ta stora infrastrukturaffärer i den fasen. Eh, som en, en stark kassa i det läget så är vi en bättre affärspartner till de projekt och, eh, och elbolagskunder vi ser framför oss. Så för att summera upp det kan man konstatera att det här är ett, ett komplett finansieringsupplägg för oss på Venesto. Eh, och vi ser verkligen fram emot nu att trycka på när det gäller att få, få ut produkter, stärka projektportföljen och, och driva bolaget framåt.